Det här är sagan om coolaste katten i det långa landet falukorv. Det här är sagan om killen som gräver runt oss och pratar om Babylon. Han kallas Mr. Han lägger på check innan han sticker. Han är Clint Eastwood. Han är vart? Han är där. Han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är över där. Ända från Lund, Göteborg, Göte Söderman. Han är din räddare i nöden hand. Han är din högra hand. Passar du honom har räddat din nöden man. Och där börjar vår saga. Lante tog som bot så han populär. Men när var speciellt och var likadana. Så vissa saker skit. Ni vet hur Stockholm är. Så en dag ner på stan när han kollade rea. Kommer crew och de skrek typ. Kolla där rea. Och nu börjar en jakt, de var 40 stycken. Under en trapp och brevuss. De var hack i hän. Men det var satt för det var cool. Han var Jackie Chan. Så var duckade kulen med kuddebyster. In på Åhléns och en trapp till taket. Ryggen mot stupet och alla runt sig. Så han backar bakåt. Är. Förstår ni att han aldrig finns där man tror han är. Men alltså kommer den att klara det. Idiot. Han är vart, han är där. Han är Mr. Cool. Han backar, nu faller han ner. Men han greppar tag i en bit, säger det på det stora jävla ur på väggen. Och gänger den nedåt till kvart över tre. För det kommer vängarna stå i den svavan och kunde mot gänget. Det där var nära öga. Nu ska nog jävla röras. DJ, spring eller dra. Fem, tre, ingen är kvar. Han är en god kille med solbriller på Roskilde. Tjejer, säger, han är player, player. Kom tillbaka nästa vecka samma tid och kanal. Så får du veta hur det gick för snok. Förlåt, jag menar Mr. Cool. Ta av dig din tricky caps. Ta av dig din tricky caps. Yes. Ta av dig din tricky caps. Mr. Cool säger ta av dig din tricky caps. Vad jag ville ta av dig din tricky caps.